individ har ett behov av att känna samhörighet och tillhörighet. I dagens samhälle samverkar många krafter för att nå gemensamma mål. Men hur fungerar samverkan på hög politisk nivå? Fungerar den? Eller är den, likt utrikesdepartementet, en bristfällig länk i de kedjor som bär upp vårt samhälle? Är konsekvensen av det andra världskriget har lett till att samverkan har blivit ett mål inom den internationella politiken. Men vad innebär samverkan i praktiken? Är det ett genomgående fenomen eller något som lättar vissa samveten? Ja, idag avslöjar under täcket de fall där vi visar en mörkare sida av samverkan. Ja, som vi idag ska se så har samverkan inte bara ljusa sidor. Vi ska i första reportaget ta med er till utrikesdepartementet där vi ska fråga Laila Freivalds om den tämligen aktuella katastrofen i Asien och vad som skedde de påföljande dagarna. Kom med in, mitt namn är Ernst och det här är under täcket. Ja, vi står nu utanför utrikesdepartementet. Häng med in! Dit ska vi! Så, Laila, får jag fråga varför kommunikationen mellan räddningsverk och UD verkade så bristfällig under tsunamikatastrofen? Situationen under dygnet efter katastrofen var vid tillfället extremt svårbedömlig och det pressade läget gav oss knappast något underlag för beslutsfattande. Vilka oss är det vi pratar om? Det är ett flertal organ och organisationer som arbetar för att nå klarhet i de här frågorna och bistå med de insatser som krävs. Då måste jag bara fråga, har ni någon gång haft gemensamma krishanteringsövningar med alltså exempelvis Räddningsverket? Det är så pass många parter involverade och det medför just stora svårigheter i organisationen och förfaranden av sådan kaliber kanske då inte fullt genomförliga. Ni menar alltså att ni var helt oförberedda för sådana här katastrofer? Ja, alltså man kan inte förutse något sånt. Och det finns många bidragande faktorer i ett sådant här sammanhang. Och ibland uppstår det många svaga länkar i beslutskedjorna. Ni menar alltså att samverkan fungerar dåligt även på så här hög nivå? Alltså, nu ska jag gå och dyka djupare in i frågan så att inga andra obehagligheter flyter upp spolas upp på land. Ja, det verkar som om samverkan mellan beslutsfattarna har haft en dålig inverkan på samarbetet dem emellan och påverkan på insatsernas snabbhet. Ja, för att undersöka saken närmare ska vi ta kontakt med en för den saken lämplig part. Ja, vi ska nu kontakta kabinettssekreteraren Hans Dahlgren för att ta reda på vad som egentligen hände de närmaste dygnen efter katastrofen. Ja, han var en av de ansvariga, förstår ni. Kabinettssekreterare Hans Dahlgren. Ja, hej, mitt namn är då Ernst och jag ringer från undertäcket. Ja, vad kan jag hjälpa dig med? Jo, det gäller då Asienkatastrofen. På så vis. Kan du precisera så vi får till stånd ett samförstånd? Ja, alltså, jag funderar lite här över vilken roll ni hade i arbetet med katastrofinsatserna. Ja, med tanke på att de kom igång så sent alltså. Ja, det var jag som beslutade att Räddningsverket skulle koordinera insatserna så snabbt som möjligt. Jag ska nu gå och dyka in i
frågan så att inga andra obehagligheter flyter upp och spolas upp på land. Ja, men vad var då anledningen till förseningen och fördröjningen? Ja, alltså, vi jobbar för att vår koordination och samverkan ska fungera så bra som möjligt. Det finns då många bidragande faktorer i ett sånt här sammanhang. Och ibland uppstår svaga länkar i beslutskedjan. Ja, detta är inte första gången som samverkan har brustit på UD. I nästa reportage frågar vi oss bland annat om det är rätt att begå brott för att förhindra dem. Denna gången tog samverkan olagliga uttryck. Året var 2002 då UD beslutade att involvera sig i ett utlämnande som skedde på amerikanska villkor. Det här är samverkan i sin grymmaste form. Och det här är reportaget om den. Ja, för drygt 2,5 år sedan landade M37 IOB i Sverige. Det amerikanska tortyrkommandot hade beställt fram två delinkventer, Egypten Ahmed Agiza och Mohammed Al-Zeri, vilka ja, båda var politiska flyktingar i Sverige. Ja, de amerikanska agenterna iklädda terroristmasker buntade inför häpen svensk säpo-personal ihop sina offer, körde upp mystiska stolpiller i ända på dem, försåg dem med orange overaller och specialbojor och fjättrade dem i särskilt förnedrade ställning inne i planet. Och så flög man till Kairo och dumpade sina offer hos den egyptiska säkerhetstjänsten som prompt satte igång med att uppfylla tortyrbeställningen. Ja, och det är dit jag nu ska bege mig för att ta reda på vad som egentligen hände. Häng med! Ja, jag ska nu bege mig in i det fängelse dit de två utlämnade egyptierna togs. No, get away from me. All your guys, personal. Get away. Okay, you got the money? Yes, yes. Are you ready? Okay. The American government have a small problem with the constitution. A constitution about the human rights that is so lovely written that the average American would believe there is communist propaganda if he was to hear the text. No proposal about torture, not even particularly distressing cases such as Arabs or Muslims have therefore been processed in the Congress. The solution to this democratical problem is what the American call it M379B, an airplane manned with agents with extraordinary freedoms from some of US secret organizations, unclear which one. This M379B collects persons that has to be tortured by some corporate willing regimes and flies them to particular brutal regimes which executes the flyer treatment. For example, Uzbekistan or Jordania that tortures for USA because they have important economical connections to care for. And also we have these other countries like, for example, Syria or Egypt, who fear to end up in a dispute with USA and become one of the bad countries like Iraq before the American invasion. Ja, lösningen på tortyrproblemet kan tyckas något krånglig eftersom USA ändå har tillgång till Irak med erkänt skickliga torterare eller ett eget koncentrationsläger på Kuba. Men inte minst den amerikanska hemopinionen har visat sig lite känslig för tortyr i amerikansk regi. Ja, som skandalerna på
av Grahim-fängelset i Irak eller koncentrationslägret Guantanamo visade. Ja, alltså tortyr genom ombud. Vem av oss skulle inte ha hållit för självklart att Sveriges regering aldrig någonsin skulle finna sig att delta i dylik brottslighet? Dessvärre har TV4 samhällsprogram undertecknat visat några reportage som verkligen gör skäl för den ibland väl generöst använda beteckningen avstörande. Att Sveriges regering deltagit i denna brottslighet och dessutom ljugit om saken både för hemmaopinionen och för självaste FN. Som, hör och häpna, har fått förfalskade dokument från svenska utrikesdepartementet. Ja, meningen var förstås att ingenting skulle komma ut, men det gjorde det alltså. Mest tack var reporterna på undertecknet som därmed svarade för ett av de mest skakande avslöjande reportage jag känner till från svensk mediehistoria. Ja, ett reportage som för övrigt inte belönades med Bonniers så kallade stora journalistpris, trots att man till och med inrättade en särskild priskategori för avslöjandet. Och det blev dagen efter det senaste avslöjandet i undertecknet inte en rasande storm på landets ledarsidor eller insändarsidor, och inte tumult i riksdagen, och inget journalistbrev, inte ens tiondelen av Toblerone-stormen. Journalisternas tystnad kan delvis förklaras av vanlig yrkesmässig avundsjuka. Ja. Men det blev desto lättare att förtiga konkurrenternas allt för bra reportage när samhällets övriga politiska röster också höljs. Ja, hela skandalsverige som deltagare i internationellt organiserad brottslighet, ja, blev sammantaget ett mindre bekymmer för landets statsminister än, säg, hans gårdsköp i Sörmland. Det kan inte bero på att regeringen, ställd till svars av undertecknet, kunde prestera några lysande argument till sitt försvar. Ty man sa det bara att utrikesdepartementet ljuvligt försäkran om att just den här gången skulle de personer som hämtas med tortyrplanet inte bli torterade. Ja, hur dum får man bli, är då frågan. Nej, förklaringen till att en av de största skandalerna i Sverige på mycket länge inte blev ens en liten skandal är sannolikt en helt annan. Den utrikesminister som levererade tortyroffren till de amerikanska torterarna, ja, det var Anna Lindh. Därför kunde utrikesminister Laila Freivalds nästan njutningsfullt parera undertäckets frågor med förklaringen att det var hennes företrädare som fattade de avgörande besluten. Och vem kastar första stenen nu? Ja, Anna Lindh är av tungt vägande skäl höjd över all kritik. Icke desto mindre borde den så kallade opinionen ta mod till sig och ställa några vad som tycks borde vara självklara krav. Ja, Sverige borde förhandla tillbaka de tortyroffren man sände till Egypten, ge dem lämplig läkarvård och ett lämpligt skadestånd, ja. Och därmed markera att M379B inte längre får landningstillstånd på svenskt territorium. Och om de försöker så jagas de bort på sedvanligt vis av svensk jaktflyg. Under 1500-talet fraktades slavar från Afrika till Nordamerika, där de användes som billig arbetskraft på de stora bomullsplantagen. Denna bomull hamnade sedan bland de rika europeerna. Detta fenomen är mer känt som triangelhandel. Men är dessa tendenser enbart exklusiva för kolonialtiden? Ack nej! Undertecknet ska idag avslöja en ny sorts triangelhandel i dagens moderna samhälle. Eller ska vi säga trekant. Världens mäktigaste diamantföretag, De Beers, med sätet i Sydafrika har exploaterat mark på bekostnad av lokalbefolkningen i Botswana. Landets ursprungsbefolkning har fördrivits från sina boplatser för att ge utrymme åt företagets diamantexploatering. Ja, undertäckets granskning har funnit ett stort uppsving beträffande företagets ekonomiska tillstånd. Detta har skett i samverkan med indiska diamantslipare som får så dåligt betalt att företaget inte behöver spendera mer än 80 kronor från utvinning till slipning. Diamanterna säljs sedan på den amerikanska och europeiska marknaden, där de genom mellanhandel
och mellanhänder för den delen, inbringar diamantbranschen ett stort välstånd innan de slutligen når slutkonsumenten. Ja, är 30 kronor en rimlig lön för arbetet som slipningen av 10 diamanter innebär? Ja, vi har ställt denna fråga till professor Diamond Stein vid de holländska gruvorna. Tyvärr var hans arbetstider lika flexibla som en sten, varför det var extra svårt för oss att få tag på honom. Men när vi äntligen fick tag på honom var han stensäker på sin sak. Häng med in! Alltså, Dabas ist das mächtigste Diamantunternehmen der Welt. Ihre Unterdrückung von den indischen Arbeitskräften hat einen verheerenden Einfluss auf die indigenen Völker. Viele Familien haben ihre Sicherheit und Integrität verloren, etwas, das mich sehr beunruhigt. Diese Enteignungen resultierten in die Umstände, in denen sie heute leben. So viel Armut, Depressionen, Erwerbslosigkeit, Abhängigkeit von Alkohol und Drogen, Verbrechen und Gewalt und auch Unfruchtbarkeit. Viele andere und ich in der Organisation Survival arbeiten stark dafür, dass die indigenen Völker in ihren Heimat Botswana zurückkehren können. Ja, idag har vi sett exempel där några få samverkar för att leva gott på många andra. Denna tendens är prominent genom människans historia. Se på feudalismen, de flesta makthavare, kapitalismen och imperialismen, ja, och för övrigt i många andra sammanhang. Men det finns inte bara bristfällig samverkan. I ett samhälle är ingen människa sig själv nog, utan var och en har behov av andra. Ja, då vi således har behov av mångt och mycket, och då vi därför tar än den ena, än den andra till hjälp för att tillfredsställa de olika behoven, samverkar vi. Den ene tar av den andra och ger åt den tredje, allt i syfte för att vinna på det. Och naturligtvis i tron för att han ska vinna på det. Det är behovet, tycks det, som är den drivande kraften i mänsklig samverkan. I det sista inslaget har vi sett exempel på en extremt osund samverkan. Den berör inte bara människor, utan även naturen som tämjas, erövras och brukas. Men denna samverkan gör sig också tydlig bland människor. Man tämjer varandra, erövrar varandra. Ja, det är rimligt att anta att mycket av den osunda samverkan i världen beror på den egoism, den mänskliga naturens benägenhet att åsidosätta empati i sin syfte. Ja. Ja, i allmänhet verkar det som om människan ser sin vardag bestå av välfärdsfrågor utanför humanismen. Vi måste driva samhället inte bara genom att samverka för att nå ett mål. Nej, vi måste samverka för att nå ett gemensamt mål. Ja, svårigheten ligger ju då där i att alla tillfredsställs inte av ett och samma mål. Man skulle kunna säga att samverkan i ett kapitalistiskt samhälle bygger på människans vilja att tjäna på det hela i sitt eget syfte. För kapitalismen är det gynnande och för välfärden, särskilt om man har Adam Smiths idéer i åtanke. Ja, men detta sker på bekostnad av många andra. Vi har en jord som inte växer, men där befolkningen ökar ständigt. Välfärd tar utrymme och naturresurser. Ja, där några tar åt sig medan en tredjedel av jordens befolkning tvingas leva utan dricksvatten. Ja, det här är inte resultatet av en human samverkan, utan en egoistisk sådan. Dock är det viktigt att ha i åtanke att vi idag enbart valt att visa fall där samverkan fallerat. Därmed inte sagt att samverkan inte är något vi borde ha i åtanke då vi bygger vår framtid.
café dans Suède. Ici, ils servent le meilleur café au lait avec grande qualité qui est fait avec amour et sollicitude. Under 1500-talet fraktades slavar från Afrika till Nordamerika där de användes som billig arbetskraft på de stora bomullsplantagen. Denna bomull hamnade bland de rika europeerna. Detta fenomen är mer känt under benämningen... Vad fan är det? Oh my god, rum! Vad det var direkt kommit. Denna tendens är prominent genom mig. Denna tendens är prominent. Tror jag. Se på att skjuta ser du skrattar? Vi tar en den ena, en den andra till hjälp för att tillfredsställa de olika behoven. Samverkar vi. Allt i syfte... Fan. Samverkar vi. Den ena är just den. I ett samhälle är ingen människa sig själv nog, utan var och en har behov av andra. Ja, då vi således har behov av mångt och mycket. Det är så jävla bra så det blir så kul! I allmänhet verkar det som om människan ser sin värld bestå av välfärdsfrågor. I allmänhet verkar det som om människan ser... I allmänhet verkar det som... Där tar vi en paus. Ser inte kul ut eller? Skärp dig. Hjälp mig då. Kör den. Åh, det är en smile. Jag visste nu att söka upp Hans... Dahlgren. Jag visste nu att söka upp Hans Dahlgren. Som var en av de ansvariga. Under de oförutsedda dygnerna. Okej, Ponari. 3-2-1. Ja, vi ska nu söka upp kabinettssekreteraren Hans Dahlgren, som var en av de ansvariga under de påföljande dygnerna. Dygnerna? Det finns inget som heter dygnerna! Dygnen! Dygnen. Så går det förra gången här. Ja, Laila. Får jag fråga varför kommunikationen mellan Räddningsverket och UD verkade så bristfällig under tsunamikatastrofen? Ja, så Laila, får jag fråga varför kommunikationen mellan Räddningsverket och UD verkade bristfällig under tsunamikatastrofen? Ja, alltså, situationen en dygnet efter katastrofen var vid tillfället extremt svårbedömlig. Och det pressade läget... Med andra ord var ni helt oförberedda för sådan här katastrof. Alltså det finns många bidragande faktorer i ett sådant här sammanhang och ibland uppstår det svagheter eller skulle man snarare kunna säga svaga länkar i beslutskedjan. Nu måste jag faktiskt gå och dyka djupare i frågan så att andra... Så att andra obehagligheter inte flyter på spolar. Nej, det här funkar inte. Gå inte kaffe. Hur dum får man bli? Nej, förklaringen till att en av de största skandalerna. Förklaringen till det. Det är bra, vi kan klippa den. Nej! Nej, förklaringen till att... Nej, förklaringen till en av de största skandalerna i Sverige på mycket länge. Nej! Okej. Okay. Ja. Jag rullar bandet nu, eller? Kör vi nu, alltså? Ja, inte härifrån, men... Ah. De amerikanska agenterna iklädda terroristmasker bundade ihop de här... sina offer framför häpen svensk säkerhetspersonal körde upp mystiska storbilder igen. Detta har skett genom... Kom närmare med kameran. Ja, eller hur? Det är jättedumt.
De amerikanska agenterna iklädda terroristmasker buntade in för häpen svensk Säpo-personal ihop sina offer. Fan! Fan! Jag gör det. Ja, men det är kul. Det är... Klockan är... Vad är klockan? Är det klockan? Jag ska säga det, säger dig. Klockan är så här. Klockan är... Här. Just det. 20:02, folk. 20:02. Ja. Vi försöker en gång till. Tja-tja-tja. Gud, du ska byta plats. Men, är dessa tendenser enbart exklusiva för kolonialtiden? Ack nej! Under täcket ska idag avslöja en ny sorts triangel. Du har en flabba! Varför garvar du mig? Låt mig! Egypterna, Ahmed, Giza. Fan, det var fel man, du höll pappret snett! Ja, de är amerikanska agenterna, iklädda turistmasker. Puntade inför häpen svensk säpo-personal ihop sina offer. Kör upp mystiska skolbilder redan på dem. Ja, idag avslutar jag. Ja. Det där är verkligen fan. Ja, de amerikanska agenterna gick ledda till rissmasker, bunten inför häpens svensk säpo-personal ihop sina offer, körde upp mystiska stolpiller i ena på dem, försåg dem med orange overaller och specialbojor. Jättrade de. Vadå jättrade? Vilken jävla fyrste. Det var så svårt. De amerikanska agenterna gick ledda till rissmasker, buntade inför svensk häpens säpo-personal. Ja, de amerikanska agenterna iklädda terroristmasker buntade inför häpen svensk säpo-personal ihop sina offer. Gör du skitska stolpiller? Mystiska stolpiller! Vad tänker du mig? Hur får man ut den informationen liksom? No proposal about torture. Not even in particularly distressing cases such as Arabs or Muslims have therefore been proceeded. Och fjättrade dem. No proposal about torture, not even in particular distressing. Cases such as Arabs or Muslims have therefore been processed. Vi gör det här medan vi klipper på hinden. Och fjättrade dem, särskilt. Sådana ska man ju akta sig för. Ja, kom så ställer vi oss i ljuset här så vi ser vilket förtjänstfullt jobb Kristoffer har gjort. Ja, och det här är då Kristoffer, kameramannen och den levande pappersdokumenthållaren. Dokumenthållaren. Ja, det är så här det går till på inspelningsplatsen. Ja, så där också ibland. Det är därför det är så här. Ja, det är bra. Vi fixar det här. Ska jag sälja min mobil då? Låt höra lite så här. Skit, det samverkar påverkar. Idag avslöjar under täcket. Det var han som störde oss, det är hans fel. Vi börjar med sista. Bienvenue au Wisconsin. Le plus grand café dans l'Ouest. Ici, nous serons le mieux café
Alltså, det går inte lite. Det går inte, Stina. Det går inte att sätta upp. I en ny Awains Café, det blir bra chef Café från Sverige. I sin och så var det miljökafé. Veckan kvalitet. Alltså, ärligt, nu glömde jag det sista. Simla jobbigt. Okej, jag kör igen. Men! Är dessa tendenser enbart exklusiva för kolonialtiden? Ack nej! Vad fan kan du? Man proposar vara torture. Vi har en partikel distressing cases such as Arabs or Muslims have therefore been proceeded in the... Ja, under häckens granskning har det funnits ett stort uppsving med träffande korrekter. Är 30 kronor en rimlig lön för det arbete som slipning av 10 diamanter innebär? Jag vill ställa denna fråga till professor Diamond Stein, som jobbar här. Vad proposer har tagit sig? Vad är det en partikel av stressen? Cases such as Arabs or Muslims. Jag tror att Sverige kan inte se vad jag skriver. Några proposer av autorcher när det gäller partikeln av such as Arabs or Muslims and therefore been proceeded in the country. Några proposer av autorcher när det gäller partikeln av such as Arabs or Muslims and therefore been proceeded. Process. Process, De amerikanska agenterna iklädda terroristmasker bundade inför häpen svensk säpo-personal ihop sina offer. Körde upp den mystiska stormbilen. Vad är det för jävla piller? Okej. Åja, det är en iskall på. Alltså, okej, sista gången. Så var det miljökafé avec important economic connections. To care for, or countries like, let's say, Syria or Haiti, who fear to end up in disputes with the USA and become one of the bad countries like Iraq before the American invasion. Get the beans? I have still the beans to get them. Oh, crap, it's a lighter after this.